I kvällens program träffar vi Vonna, en framgångsrik affärskvinna inom fastighetsbranschen som idag lever ett liv i lyx och överflöd. I Sverige är det förbjudet att prata om pengar. Och då bara säger så här, du äger ett fastighetsimperium för 1 miljard. Bara så här, hur lättsamt som helst. Jag älskar att bo i mitt hus. Jag älskar stora rum och jag älskar många rum. Jag samlar på så mycket så jag behöver utrymme. Girls, get your money. Your money. Oh my girls, get your money. Det här blir min matsal. Och här hänger min absolut favorit kristallkrona. Den är värd cirka 1 miljon kronor. Det här är egyptiska katter, gjorda i brons. Jag tycker de är vackra. Katter är vackra. Jag hade en levande katt förut och tänker på eventuellt skaffa mig en levande katt igen. En bengalkatt. Jag tycker de är mysiga på sätt och vis. Vonna driver sitt företagsimperium hemifrån sin femvåningsvilla i det exklusiva Djursholm, strax utanför Stockholm. Hennes företag är värderat till 1 miljard kronor. Och innefattar lägenheter och affärslokaler runt om i mellersta Sverige. Jag var 6 år gammal så drömde jag om att äga ett slott. Och det har jag köpt mig nu. Vonnas imperie inkluderar även Yxtaholms slott som är belägen på en egen ö i Sörmland och som hon har köpt för 33,5 miljoner kronor. Här drömmer Vonna om att kunna hålla många romantiska bröllopsfester. Sagolikt. Silvia, varsågod. Silvia är min assistent. Hej. Det här är min lilla Silvia. Mitt flickebarn. Hon faktiskt gör mina naglar, kokar min soppa, lagar min mat, tar hand om mina kläder. Hon är väldigt snabb och noggrann. Jag var en gång väldigt fattig. Jag kan säga att medan andra människor slösade så har jag alltid sparat. Och medan andra människor festade så har jag alltid arbetat. Jag växte upp i Polen. Jag tror att jag fick en väldigt hård uppfostran. Mina föräldrar var väldigt stränga och inget var serverat färdigt. Utan jag fick kämpa för allt som jag hade i mitt liv. Jag ville vara en viktig person och en betydelsefull person. Och kanske också lite rik, för jag gillade pengar redan då. Jag vill gärna göra den här resan för att ge tillbaka till samhället en del av den framgången jag har åstadkommit.